början fanns bara ett stort hav och ett djupt mörker. Inget liv fanns. En dag sa Gud: ljus bli till! Då kom ljuset till. Nästa dag lät Gud ett stort valv resa sig ur vattnet. Valvet kallade han himmel. Tredje dagen lät han land stiga upp ur vattnet. Sedan lät han träd och grönska växa fram. Därefter skapade Gud solen, månen och stjärnorna på himlen. Han skapade också fiskar i havet och fåglar och andra djur på jorden. Den sjätte dagen skapade Gud människan. Den sjunde dagen vilade Gud. Oh yeah! Så blev allt till, enligt Bibeln. Det känns lite ensam. Jag vet, jag skapar en människa. Ja, men det känns inte rätt. Jag skapar en kvinna. Ni får göra vad ni vill i det här paradiset. Men en sak får inte ni göra. Ni får inte äta ifrån kunskapens träd. Annars kommer jag straffa er. Som ni vet. Hallå? Ät av frukterna så blir ni jättekloka. Adam och Eva fick två söner, Kain och Abel. Kain brukade jorden medan Abel skaffade sig jordbruk. Efter skörden offrade Kain och Abel till Gud. Gud gillade Abels offer men inte Kains. Då blev Kain arg på Abel och dödade honom. Vilka äckliga morötter du gav mig, Kain! Bort med dig! Vilken mumsig korv du offrade till mig, Abel! Jag stupar, men jag ska döda han. Var är Abel? Jag vet inte, ska jag ta hand om det? Vad har du gjort? Din brors blod ropar till mig från marken. Förbannad ska du vara. Bannlys från marken. Människan blev så fejlad! Noah var en god kristen man som levde med sin familj. En dag blev Gud så trött på hur människorna var så han bestämde sig för att döda dem. Men inte Noah och hans familj, för de levde som Gud ville. Så Noah fick i uppdrag att bygga en ark och ta med sig en hane och en hona av varje djurart som fanns.
Efter ett tag skickade Noah ut en duva för att se om vattnet börjat sjunka undan. Detta upprepades och till slut kom fågeln inte tillbaka. Noah, jag har bestämt att jag ska göra slut på alla människor. Tid och kvinnor och våld. Jag ska förgöra mig, både den och jorden. Bygg in arka, trä och inleder med olika rum. Bestryker både invändigt och utvändigt. Den ska vara 150 meter lång, 25 meter bred och 15 meter hög. Om du ska göra ett tak på din, där, med en halv meters resning. Ingång till arken ska du göra på ena sidan och du ska bygga den med tre våningar. Jag ska nu låta foden översvämma jorden och få göra alla levande varelser under himlen. Allting på jorden ska gå under, men med dig vill jag upprätta ett förbund. Du ska gå in i arken med din familj och en utav allt som lever. Av alla arken ska du föra in i arken ett par, Anna och Hona, av varje av, så de kan överleva tillsammans med dig. Kom nu mina kära barn, ska vi bygga en ark. Korp ska du åka ut och kolla om vattnet sjunker undan. Om du inte kommer tillbaka så har du sjunkit undan. Eftersom att jag inte kan få några barn får du försöka få barn med vår tjänsteflicka som heter Hagar. Okej, jag gör det på din skull. Sara var 90 år fick hon ett barn av Gud. Han hette Isak. Sedan när Ismael och hans mor Hagar blev utjagade i öknen av Sara och Abraham. Gud krävde att Abraham skulle slakta sin egen son. Och Abraham lydde Gud i alla lägen. Abraham byggde ett altare av sten och staplade ved bredvid. Sen la han upp sin son och band fast honom, höjde sin arm för att döda honom. Abraham tittade upp och fick syn på en bagge. Gick bort och tog baggen som brännoffer istället för sin son. Ta din ena son, honom som du älskar, Isak, och gå till landet Moria och offra honom där som brännoffer på ett berg som jag ska visa dig. Moses blev lämnad i vassen av sin familj. Sedan hittades han av en prinsessa som uppfostrade honom. En dag när Moses var ute fick han syn på en vakt som slog en slav. Var väl mitt kära barn. Tjugo år senare.
Då sprang Mose till öknen och fick syn på en brinnande buske. Det var Gud som sa till Moses att befria sitt folk. Låt mitt folk gå. Okej. Dagen efter har farao ångrat sig och släpper inte fångarna. Låt mitt folk gå, annars kommer ditt land drabbas av 10 olyckor. Vänta på. Israeliterna vandrade och kom till slut fram till Kanaans land. De gick 7 varv runt muren och på den 7:e dagen rasade muren. Då dödades alla kananerna. På Sauls tid var det mycket krig mellan grannfolken, filisterna och israeliterna. Båda folken stod uppställda mitt emot varandra i början på strid. Då gick en jätte från filisterna fram och sa: välj ut någon på er sida som får komma ner till mig. Om han är stark nog att kämpa mot mig och döda mig så ger vi oss under er. Mer om jag vinner och slår ihjäl honom så blir ni våra slavar och förtjänar. En hävde som hette David stiger fram. Han kastar en sten på jätten Goliat som dör. David, jag ska utmana Goliat. Israeliterna vandrade och kom till slut fram till Kanaan. Vad fan? Israeliterna vandrade och kom till slut fram till Kanaans namn. Man! Israeliterna vandrade och kom till slut fram till Kanaans namn. Man! Vi kan se på en vakt som slog en slav och sa vad hon nu sa till. Du, stäng av!
Hallå!